Hallo, hallo, hey, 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 hallo, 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 ni tackar till dig! Nu sitter jag här i bilen igen. Innan jag behöver dagens video ska jag ställa två frågor. Och de frågorna är, vänta, jag stänger av fläktarna så. Innan jag börjar dagens video vill jag veta om ett. Tycker ni det är jobbigt att jag sitter i bilen ofta när jag gör mina intron? Så kan jag ju vänta tills jag är framme i garaget. Skriv det i kommentarerna. Och två, vill jag veta vilka som genuint hittade mig på YouTube och prenumererar. Eller om det bara är folk som har mig på Snapchat och Instagram som visste vem jag var sedan innan. Det hade varit kul att veta om jag har kommit upp på sidan någon gång och någon klickar in och att ni följer via den vägen. Så skriv gärna det med och säg typ, jag hittar dig på YouTube eller någonting. Det hade varit kul att veta liksom. Som ni ser i titeln så är det dags för luft. Så jag är på väg till garaget och börjar med det helt enkelt. Mina kompisar från Nyköping och Stockholm är på väg ner just nu, men det tar ju 2-3 timmar för dem att komma ner, så jag hinner väl påbörja med det tråkiga helt enkelt. Och byta stötdämpare och ta av fälgar och lite sånt, du vet. Så det är väl och planen för hela helgen nästan, det är att få dit luften så att den ska funka innan de åker hem på lördagen, ja, eftermiddag kväll. Så jag håller tummarna att det ska gå bra liksom. Vi blir uppdaterade när jag har bilen på lyften, så ska vi se hur vi tar oss framåt på denna kväll. Om det är något som krånglar och något som är lätt, och om någon köper någon Mazda någon gång och vill lufta den eller sätta på coils, så kommer jag visa hur man gör helt enkelt. Så det ska inte vara några större problem, men I will keep you updated, hehe. Så där. Nu är jag framme i garaget och jag har tjuvfuskat lite. Han är redan uppe på lyften som ni ser och jag har tagit av fälgarna. Och jag kan ju börja med direkt då och säga hur det ser ut här nere. Som ni kan se så är det två muttrar, nu är det muttrar här uppe. Så till skillnad på V70 så är det ju skruvar man tar upp, men det är muttrar nu. Och sen är det ju en mutter här då. Så det sitter med tre skruvar. Och fram är det ju som på en V71 att det sitter två skruvar här. I nederbenet. Och sen är det ju tre bult här uppe. Eller tre muttrar här uppe. Så det ska inte vara några svårigheter att få ut det här. Jag har inte kollat på hur fjärden sitter dock, men det borde vara, ja, det sitter en bult här i en länkarm. Så man släpper förmodligen på den, så åker, ska man plocka ut fjärden, så ska bälgen in där bara. Så det bör inte vara några större problem faktiskt. Så det är väl lika bra att jag börjar. Mina polare är på väg in, det har varit lite senare än vad jag hade tänkt för att jag städade hela lägenheten, gjorde jag. Och det tog fan lång tid. Men nu är det på rullning i alla fall. Så det är kul som fan. Så jag tänkte att det var lika bra att jag bara fortsätter när jag har plockat upp min fart liksom. Kommer vi snart se no gap here, you know. Ja, nu har vi kommit till stadiet som jag har väntat på länge. Och nu Sebbe övertalade mig, eller han övertalade inte. Han bara antog att jag skulle sätta dit länkarmarna som inte jag hade planerat. Men nu sitter de på här i alla fall. Och det har strulat lite med stabiliseringsdaget, det tog ett jävla tag att få av den, men nu löste vi. Och så sitter den här på nu. Så de som undrar, jag ska ju ha med camberbultar med, men utan camber så, eller utan camberbult, det är fan svårt att visa. Man kan få med vinkeln. Där typ. Ja, jag vet inte vad det där kan vara, men det lär vara några grader i alla fall. Det ser ju mycket mer, ja, det tänker så då. Ja, han sitter inte rakt nu, nej. Där typ. Så. Och sen en par camberbult på det här, så blir det 2 grader till. Så ungefär kommer det se ut, fast det kommer vara fitment med då och ett par goda fälgar. Ja, så vi tänkte avsluta den sidan nu för att börja på den här är väldigt mörkt här, men som sagt det är ju stabiliseringsdaget som är det kukiga, men jag har försmort det här nu, så det ska gå lättare denna gång.
Jag ska smörja en gång till innan. Men ja, mer än att lossa länkar. Men det var bara två bult här och sen är det en där då. Och så sitter det som spindelleden här upp i spindeln. Och sen ja, är det som är vanligt med två bulten där och de där uppe. Så om det inte strular så går det ganska fort. Om man är två då går det ganska fort med. För då jobbar jag ställningar som inte jag klarade men som Sebbe klarade. Så ja, är det kul att skruva Mazda? Jävla riskokare. Ja, det är det. Du vill ha en riskokare du med? Ja, en 2013. Ja. Nej, men vi fortsätter att pilla då. Jag tänkte vi uppdatera att det vart länkarmar den här gången. Inte en senare gång. Så vi pillar vidare på varandra. Eller på Mazda menar jag. Är det fällleverans eller? Postnord. Jag tror det räcker. Saknar lila. Fan vad lila de är, vad bra. Jag har sett ljus på 3 timmar. Nej. Ja, de är lila. De är väldigt lila. Då ska vi se vart vi är någonstans. Nu har vi... Nu är vi i Hultsfred, ja. I Max garage. Hit har vi kommit nu. Nej, men mina två kollegor här har ju varit duktiga och dragit. De har dragit luftslang. Fan heter det slang? De har dragit slang över hela bilen nu. Medan jag har på strulat med massa jävla kuksaker. Så här går en slang. Ni ser den kanske. Det är jävligt mörkt. Okej, det var kolsvart. Något. Ja, men det går framåt i alla fall. De har haft nere alla plastskydd under och dratt kablarna, eller slangarna där under. Och sen så ja. Bak, höger bak är vi klara med också. Dock så gick det sönder en... Fan, vad vet. Här uppe ser ni, jag vet inte, så kolla om ni... Det är mörkt här nu, men det sitter ju som två... Skruv ner som man sätter muttrar på. Ja, den ena muttern var vart gängtorsk på. Så det sög ju. Så just nu får vi bara ha en, men jag ska inte köra med bilen. Det är den de håller på med nu. Var uppe. Ja, vad ser ni inte, men de fattar. Så ja, det är så långt jag har kommit och jag ska in med stötdämparen här nu. Jag var tvungen att kapa av stabiliseringsdaget. Fan vad mörkt det är här. Nu här är stabiliseringsdaget avkapat. För det snurrade bara så jag orkar inte hålla på. Och för er som undrar hur en camberplatta funkar. Det funkar så här att ni har två skruvar här uppe. Så här är topplagringen. Och så har ni skruvar här som ni kan... Fan fokusa. Ni släpper på den här så kan ni röra liksom på topplagringen. Så tänk så att... Den sitter i chassit nu, så kollar ni på fjärrbenet så att om ni gör den så, så kommer fjärrbenet väldigt långt ut. Om man tar åt andra hållet så kommer det väldigt långt in och därför får man camber. För er som vet så det är jättelätt. Om ni någon gång vill ha en camberplatta och vi undrar hur det funkar. Jag hoppas alla vet hur det funkar. Så ja, det är vår progress just nu. Här fick vi loss stabiliseringsdaget, men det är för kort ändå så det blir att kapa av det med. Eller skruva loss det i alla fall. Och lika så bak är det för kort. Om ni kollar här så vi ser. Så de sitter ju här nere. Och sen ska den ju upp hit till ugglan där. Där ska den. Så man... Ja, det är fan nästan att... Jag tror fan stabiliseringstaget når alltså. Ja. Man kan göra... Jo, men de når ju. Vad ledsen är det? Kapa du på andra sidan? Ja. Men ja, okej. Okay. Så jag behöver inte kapa på andra sidan. Men nu gjorde jag det ändå. Så då blir det så här. Så jag, det blir, men jag måste ändå ha en ny mutter. Jag tror inte jag får på den här för den bara snurrar hela tiden. Så jag måste ändå köpa ett nytt tag. Så det blir att köra utan. Nej, stå utan. Så två nya stag. Och jag har provat bilen med fälgarna. Så jag har, om vi inte får på fälgarna så vi kan testa hur det ser ut. Så har jag filmat in en video när vi sänkte ner bilen på pallen vi har. Så vi vet ungefär hur det kommer bli. Så om det inte blir i den här videon så
kommer ni i alla fall få se det, för då sparar jag det. Och var snäll åt er liksom. Men det är så jävla snyggt så ni bara skiter ner er. Men det är väl dags att fortsätta, så vi kommer hem någon gång, antar jag. Så vi kämpar på här då. Vadå? Vill du inte vara med? Nej. Jaha. Varför river du hela bakvagnen för? För det är någon jävla kämpersdag. för det är någon sån jävla kämpersdag som måste in, som man måste riva hela bakvagnen för. Och nu har vi lyft ner hela jävla bakvagnen, så han står... Ja, så köp ingen Mazda, han står just nu på stegen. Nej, på avgåsröret ligger han, så det är bra. Det var ju tur att det fanns där då. Och nu håller vi på med lille Cambridge-stegen. Så säger folk med sned penis här. Lite snett är det också rakt. Och nu har vi... Nu är vi klara med framvagnen i alla fall. Bytt länkarm här och sen bälgen. Och lika så på andra sidan. Det enda jag har att göra kvar är att dra åt muttrarna till, eller bultarna till fjärde benet. Stötdämparen. Ja. Och som sagt, de håller på att riva bakvagnen nu, för att de fick för sig att få på kambersdagen med. Och det är, kineserna kommer på att det är en sån här liten mutter, så man kan inte liksom... Man kan inte dra av den på sidan man kommer åt, utan man måste få ner den och köra med hylsan. Och den får man inte plats med om den är upphissad. För övrigt så kan jag tillägga att... jag har sniglar över hela jävla framvagnen, om du ser här. Snigelskal. Det bara ramlar ner från fasplåten. Och jag vet inte varför sniglar gömmer sig här, men... Åh. Vinterförvaring. Vad är klockan nu? Är det 1 eller? Halv 2. När börjar vi? Sex började vi. Jag har så byta stötdämpare och få bälja ta det någon timme, sa jag. Ja, men om saker inte krånglar så hade det gått fort. För vi vet ju vad vi ska göra, men... Ja, men ändå, alltså... Det är ju inte svårt, det är bara att typ saker krånglar. Som det här nu, att de har gjort en halv mutter. Men det finns ju en jävla specialverktyg på verkstaden säkert som de tar ner den med. Men jag tänkte bara uppdatera att vi har hållit på i... Vad blir det? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... 13, 14... Nej, skoja, vad fan räknar jag? Då blir det 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2. Så det blir 7,5 timme. Jag har hållit på med. Alltså, ni behöver bara kasta upp allt. Vi har matpaus också. Vi har ett matpaus med, ja. Bara kasta upp allt och sen börja. Ja. Det ligger fortfarande bra. Ja, och vi hade en matpaus på en halvtimme. Så vi har bara på 7 timmar liksom. Men ja... De har ju dratt alla kablar som jag sa tidigare, och det sista är väl elen sen. Så det är för upp det där staget och sen för upp det på andra sidan. Jävla. Och det är ju som sagt bar race stagen. Det här är toastaget då. Och sen camberstaget. Så det håller vi på med nu. Vad är klockan nu? 23. 23, men nu jävla sitter bakvagnen tillbaka och... Vi har kambersdag och toastdag och kambersdag sitter på. Och stötdämpar och allting sitter. Och nu ser det ut som alla slangar färdigdragna bak. Så borrar vi hål där uppe. 4 stycken. Så det enda som är kvar att göra utvändigt nu är väl att justera. Om vi ser här, camber. Jag vet inte om det syns så bra. Gör det vi faktiskt inte. Så kanske. Fokusera. Man ser knappt. Men det kan vi i alla fall. Som sagt, det enda som är kvar att göra är att... Jag har inte skruvat åt dem här än. Och sen så ska vi... Vad är det mer vi ska göra? Bötta pisset. Allt utvändigt borde vara klart. Så när vi har tryckt in de här slangarna sen så... Är det bara koppling kvar då? Ja. Då klockan är snart 3 och vi är framstegs. Det är bra. Så då fortsätter vi här nu. Jo. Säg din fråga. Vilket är det ni har kört nu?
Var är jag? Vart är jag? Fråga om det där. Är det strögigt? Nej. Vi behöver hjälp, vi vet inte hur vi ska koppla. Nej, men det här kommer ut på söndag så jag vet inte om de kan hjälpa oss. Vi är redan kopplat det här när ni ser det här, men... Ja, vi vet inte hur vi ska koppla just nu. Men det är väl om jag tar han i positionen då. Som man alltid gör annars med typ steg och sånt när man är raggare. Men är du raggare fortfarande? Ja, jag åker med sig. Masta sex åker jag. Åh... Kan jag få ut den här fucking lampan eller? Nej, men... Det måste ju vara... Ja, ingen kan ju bromsa dock. Det hade varit gott att veta om... Men det borde ju vara... Om jag håller fingret här... Och sen... Det borde ju egentligen vara den här. Vi bara snor på den där. Men vi kan göra så här annars. Vi tar en multimätare. Nu fan tre över kameran, vad jobbigt. Men grön brukar ju vara... Ja, var det slut på historien där? Ja, kul var det i alla fall. Kul var det. Jag tänkte på detta. Mm. Jag tror det. Nu är det så här va? Att vi har fått kompressorn och allt att funka. Eller det pumpar i alla fall. Men det slutar inte pumpa. Bilen startar inte. Och bilen startar inte. Nu låter det jättedåligt. Ja, och, men jag vet batteriet hade läst 10,5 och då är det egentligen förstört. Vi har kontroll. Men vi laddar den nu. Och så försöker vi lista ut varför den inte slutar pumpa. Eller du visste varför den inte... Ja, för ACC. Vad är ACC då? Vi vet inte vad. Vi vet inte vad ACC är. Ska den till minus eller? Jag ska testa på minus. Det var det jag ville testa. Jaha. Ja, men jag tänkte... Okej. Okay. Så ja, vi har fått pysa i ventilsystemet och nästan framme då, kan man väl säga. Typ. Så vi ska vänta lite till att få igång batteriet och sen starta bilen och ha den igång medan vi pillar och håller på. Klockan är 5 nu förresten. Halv sex är klockan nu. Vi har pillat på elen i jag vet inte hur länge. Jag skulle gärna förklara för er hur det funkar, men jag har ingen aning. Så tyvärr blir det ingen tutorial på hur man kopplar in luft. Eller hur, Helsing? Va? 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 Blir det en tutorial på hur man kopplar in luft? Jag på en tutorial. På vad? Hur man kopplar luft. Hur man kopplar luft. Hur man kopplar luft. Åh, jag måste bajsa, tror jag. Det sa du för fan vid 5. Ja. På dagen. Ja, på dagen alltså. Ja, 11.99. Mm. Vrid igång. Då provar vi. Det är nära. Men någonting är fel. Varför startar den inte? Åh, jobbigt med nya saker strular. Ingen kontakt eller någonting, nej. Tutan funkar det. Vad fan kan det vara då? Nu kör vi både startkablar och något annat. Ska vi se här. Kommer jag in här med kameran eller? Nej, det gör jag inte. Jo, kanske jag gör. Nu provar jag här. Det är nära ändå. Framsteg. Rest in peace, Mazda 6. Nu skrotar vi den här. Men fitmenten var bra. Ett tag. Vi ska låta batteriet ligga på laddning under natten. Och om det inte funkar då så är batteriet dött. Så vi ska åka till Biltema imorgon och köpa ett nytt. Och sen åka hit och kolla om det funkar. Och om det funkar så lämnar vi bara tillbaka det vi köpte. Men så ser situationen ut, så vi kan inte avsluta det vi höll på med, tyvärr. Vi ville få igång så att allt funkar, sen komma hit och bara ställa in det. Var väl planen, men vi såg att det hade räckt lite batterisyra, så det kan vara. Och den bilen har ju stått i en vecka nu, i kallt garage. Och sen körde jag igång den i typ en minut, och sen stängde jag av den igen. Och sen har jag stått på position, för vi letade efter, vet du det?
en remote eller signalkabel. Och sen fick den där stå och pumpa upp och då slet den ut batteriet med och sen startade den inte. Så ja, klockan är 6 nu, tänkte vi dra hem och så fortsätter vi imorgon helt enkelt. Som på livet. Nu är det dagen efter och vi har besökt. Och kaffedricka och noccodricka. Nej, Red Bull då. Ja, vi har åkte hem igår för vi tappade hoppet om att bilen inte funkade. Eller batteriet var dött. Men nu dagen efter så åkte vi hit och så insåg vi att batteriet var dött. Så vi har varit på Biltema och handlat ett nytt batteri. Och som ni ser så funkar det nu och det är en så jävla lättnad. För jag trodde det var någon startmotor eller någonting skit som hade gått. Men ja, det hade gått sönder. Så nu ska vi försöka fixa så att kompressorn inte, så att kompressorn slutar pumpa luft när den går över 200 bar eller PSI här. Ja, så problemet vi har nu är att han inte slutar pumpa luft när han har uppnått gränsen som den är inställd på. Så det är någonting som är... Fuck. Någonting som är lurt. Vi ska kolla över kabeldragningen nu. Jag vill lösa det här så vi kan ställa in höjden och... Ja. Så jag återkommer när vi har hittat felet. Kan du kolla på andra sidan så ingenting tar i? Jag har inte koll på underredet nu. Nu är den böttad bra. Men det kommer bli mer när jag sänker bak. Ja. Lägger sig på underredet. Så står ju marken är jävligt ojämn här. Man tror det inte, men den är det. Fan vad fett det ser ut om det kommer. Ja, det kommer bli en lättare. Ja. Ja du. Jag tycker det ser ganska bra. Du tar bort lampan lite, backa där. Hur ser det ut bakifrån? Jag ska stänga, prova att stänga bakluckan. Bakluckan. Se hur den ser ut. Ser den ut som en padda här nu eller? Nej, så man inte bra ifrån. Vi tar den på den här sidan. Ser jag gutt ut eller? Ser det strög ut? Fan, så fokuserar vi inte här. Ja. Lite spacers bak bara, tror jag. Motort genomslagen och valsa. Jaha, så. Nu har ni sett Mazdan, nu kan ni sluta prenumerera. Nej, men
Det var lite fake där för att det, vi har inte fått luften att fungera. Vi har fått kompressorn att fylla tanken så att den kan skjuta ut. Men vi får inte kompressorn att gå igång så att den kör när den behövs att köras. Så det ska jag fixa imorgon när Sebbe är hemma med sin bil. Så ska han säga exakt hur det är kopplat och på det här sättet så kommer vi lösa det då. Tyvärr så kommer ni inte se ett fungerande luftkick i videon. Men ni har sett hur den ser ut nu i alla fall. Så jag vet inte hur mycket grader kamera är det, tror ni? Mycket alltså. Jag skulle få en del mer. Åh, det är gott att kunna ha däck. Valsar du ska ha spacer på 2 cm. Ja. Och sen var genomslagarna kvar på den här, va? Ja, både fram och bak. Locka dem med. Ja. Gjorde jag på min och det blir en jävla skillnad. Men undrar vad han la sig på som bara... Det är plasten i bilen. Ja. Ja. Däcken. Så... Ja, alltså, jag vet inte hur långa genomslagen är, men de är typ så, tror jag. Nej, mindre. Mindre? Ja, okej. Okay. Men typ en sån bit runt om kommer att bli lägre då. Men är det tumlade bälgar? Nej, det är inte alls. Jo, det är tumlade bälgar. Är det tumlade bälgar nu? Men fram är det ju böttat, men bak är det, tror jag inte att det är böttat. Alltså det är dämparen som inte är böttat. Jo, det är det. Ja. Okej, okay, då blir det lite lägre så här. Genomslag. Ja, blockad om så blir det. Mm. Ja, det är stöten på något. Men fram kommer du inte kunna få. Nej. Det är bak. Men jag tycker den sitter gud som den gör. Jag ser att det är ganska jävligt. Det är fan att jag ska sänka den. Klart. Den är lite bak här. Det är ju bara fullt, alltså. Ja. Men nu, han står jätteojämt där. Ja, jo, men jag tror marken är synlig sig typ 2 cm. Ja, det kanske är det. Ja. Det var fett. Ja, men det tycker jag. Det var värt. Mm. Jag tycker fan om fälgvalet med. Ja, det har varit en helt ny bil. Mm. Helt bra. Men ja, så jag tänkte väl att jag åker hem och redigerar och spelar lite dator. Och så får den här bilen stå här tills imorgon, så får jag göra en video på hur jag avslutar. För ni vill ju se den här klockan 12 imorgon, så får jag göra 2 videor. En när den är klar och en nu. Men jag har varit nöjd i alla fall, det är huvudsaken. Tack för hjälpen. Tack för hjälpen. Och tack ni med som fick mig. Nej, jag vet inte, ni har inget med det att göra. Oh, ja. Jag vill ju fan på med sideskirten bara på sidan, du vet, bara lägga upp dem emot. Ja. Nu är bilen jävligt skitig, men i kameran ser det likadant ut och den stämmer ju då. Fan vad fett det blev den här, eller? Det har varit som en helt ny bil nästan. Och sen bara frontchauffräsen med, men det vet jag inte om jag orkar ta på eller. De fastnade. Nej, okej. Okay. Jag skiter i det. Ja, läppen ska ju på under den här, så jag vet inte om den kan... Om man lägger läppen under den då. Ja, men det går inte att sätta dit. Alltså det ligger fan på marken igen. Det är strög. Och sidokjolen där med. Det gjorde fan mycket med läppen då. Ja, nu vill stockholmarna åka hem, så det är väl dags att avbryta den här videon och fortsätta imorgon. Tack för att ni tittat, så får ni ha det så bra. Hej!